befolkningen oss för en viktig passion för Palestinas rätt till självständighet, Palestinas rätt till att vara en stat med erkända gränser. Med gränser som gränsar till Israel, men med Jerusalem som huvudstad och Al-Quds, moden av alla städer som det kallas för, är en plats för många olika religioner, och den ska inte ockuperas av en ockupationsmakt som faktiskt har tagit sig rätten att trampa återigen på denna stad. Vi ska befria Jerusalem.